Då har vi kommit till den här delen av min straffrättsgenomgång som jag kallar för juridisk metod. Och det blir en lite praktisk tillämpningsexempel kan jag säga av det vi har jobbat med tidigare som då har bara kallats juridisk metod rent i allmänhet. För att den juridiska metoden ser nämligen likadan ut oberoende av liksom vilket rättsområde vi jobbar med egentligen. Men jag tänker att jag här tar en lite förenklad version och gör den liksom kopplad den till något exempel ifrån just straffrätten. I den juridiska metoden, jag har presenterat den som att den har fyra steg. Att vi i det första steget identifierar ett juridiskt problem. Plockar ut rättsfakta ifrån verkligheten. I det andra steget hittar relevant rättsregel. Det vill säga till exempel en lag och en paragraf i en lag. Och så plockar vi ut de relevanta rättsreglerna därifrån, det vill säga rekvisiten och så. Och ser ifall det här verkar stämma. Och sen så i det tredje steget så ska vi tolka, om vid behov så ska vi tolka rättsregelns innebörd. Det kommer jag inte jobba så mycket med här. I den här grundkursen så jobbar vi inte så mycket med det heller. För att framförallt så handlar det om att använda rättspraxis, det vill säga tidigare domar för att förstå hur en lag ska tillämpas i praktiken eller förarbeten eller någonting sånt. Det brukar vi jobba med i våra fortsättningskurser sen. Och i det fjärde steget så löser vi problemet med hjälp av att vi helt enkelt tar den här rättsregeln som vi har valt ut, jämför den med det verkliga förhållandet vi har och så kommer vi fram till, är det här brottet i det här fallet nu då eftersom det är straffrätt vi jobbar med. Och vad får det för konsekvens i så fall? Det vill säga vilket straff kan vi utdöma. Så med det sagt så jobbar jag som sagt var juristen med att jämföra vad som har hänt i verkligheten med de olika rättsreglerna. Och försöka komma fram till någon form av lösning på ett problem. Där blir då återigen lagens rekvisit, det vill säga lagens rättsfakta, ett centralt begrepp. Så, det första, identifiera det juridiska problemet. Ja, plocka ut och skriv och beskriv. Om ni får en uppgift med ett problem, plocka ut de delar som är relevanta, som ni tycker verkar ha juridisk relevans. Liksom. Skriv ner dem, förklara varför ni tycker att de här delarna har relevans. Då kan man leta efter saker som på något sätt påverkar om personen eller den misstänkta gärningspersonen i caset verkar ha haft uppsåt eller varit oaktsam. Alltså leta efter någonting som kan den subjektiva sidan av den här gärningen. Som vi sen ska kunna jämföra med det subjektiva rekvisitet i lagen. Och plocka ut handlingar och effekter. Alltså någon som gör någonting och vad det leder till. Att göra någonting kan ju vara att man slår någon. Att effekten blir att någon bryter näsan till exempel. Plocka ut sådana relevanta delar. Då identifierar vi själva problemet som vi sen ska lösa. Och sen ska vi identifiera relevant rättsregel. Och visade jag lite i förra filmen här om att man helt enkelt, kanske brottsbalken är den strafflag jag brukar jobba mest med. Att man tar det här caset, den här uppgiften man har och så börjar man fundera på vad är det liksom för handling och effekt. Och så tittar man innehållsförteckningen och så, ja just det, men här verkar det vara ett kapitel som handlar om ungefär den här saken. Är det någon som har blivit, någon som har tagit någons dator till exempel. Ja, men då kanske vi ska in på 8:e kapitlet om stöld och andra tillgreppsbrott. Eller är det någon som har slagit någon på käften, så ja, brott mot liv och hälsa verkar ju ganska vettigt och så vidare. Det här får man träna lite på. Men man går dit, man läser systematiskt uppifrån och ner tills man kommer till något som verkar stämma. Plocka ut de rekvisit som är relevanta, objektiva och subjektiva rekvisit i den paragrafen ni har hittat. Och i det sista steget då, som egentligen är det fjärde steget i den juridiska metoden, så tillämpar vi rättsregeln för att lösa problemet. Precis som jag sa, ett exempel. Steg 1, identifiera det juridiska problemet. Case, en person dödar en annan person. Jag har nästan alltid så här superenkla case när jag går och har genomgångar. Det vill säga att vi plockar ut här att en person dödar en annan person. Det är det enda vi vet, vilket gör ställer till lite problem faktiskt, kan jag redan nu då säga. För att det står ingenstans om den subjektiva sidan, ifall man verkar ha haft uppsåt eller oaktsamhet eller så. Steg 2, identifiera relevant rättsregel. Ja, när vi då läser i brottsbalkens 3:e kapitel så kan vi se att vi får egentligen träff på
på den objektiva sidan, att en person dödar en annan person. Om vi bara tittar på de objektiva rekvisiten i paragraferna i tredje kapitlet i brottsbalk, så ser vi att tredje kapitlet, första paragrafen, andra paragrafen, tredje paragrafen och sjunde paragrafen, alla innehåller det enda objektiva rekvisitet att en person dödar en annan person. Så att brottet mord, dråp, barnadråp och vållande till annans död stämmer alla in på det här caset. Hade vi nu haft någonting i caset som tydde på en viss subjektiv sida, det vill säga oaktsamhet eller uppsåt, så hade det blivit lite lättare för oss. Hade vi vetat någonting mer om vad som har förandet handlingen eller vem som har utfört den mot vem, så hade det också blivit lite lättare. För vad behöver vi egentligen veta för att kunna lösa det här problemet? Jo, vi behöver ju veta vad hade gärningsmannen för avsikt? Det vill säga den subjektiva sidan. För att kunna jämföra med rättsregelns subjektiva rekvisit. Uppsåt, ja, då gäller mord, dråp och barnadråp. Det vet vi för att när vi är här inne i brottsbalk och läser, precis som jag sa i min förra film, så letar vi efter ordet oaktsamhet. Hittar vi ordet oaktsamhet så är det subjektiva rekvisitet för det brottet oaktsamhet. Om vi inte hittar ordet oaktsamhet så är det subjektiva rekvisitet uppsåt, eftersom det är huvudregeln enligt första kapitlet, andra paragrafen brottsbalk. Och vi hittar oaktsamhet varken i tredje kapitlet, första paragrafen, andra, tredje. Däremot så hittar vi ordet oaktsamhet i tredje kapitlet, sjunde paragrafen. Den som har oaktsamhet orsakar annans död. Så vi behöver veta det för att kunna avgöra här att fall det här är ett uppsåtsbrott eller ett oaktsamhetsbrott. Men det räcker inte riktigt, för att som ni ser, även om vi, okej, om vi konstaterar ett oaktsamhetsbrott, så kanske vi kan komma fram till att då är det vållande till annans död. Men om vi konstaterar att det här kan vara ett uppsåtsbrott, då måste vi veta lite mer för att veta fall det här är mord, dråp eller barnadråp. Och det är framförallt olika förmildrande omständigheter. Vi kan ju läsa lite på det. Bara för att det är så roligt. Andra paragrafen. Det är brott som i första paragrafen sägs. Det betyder att är det brottet som vi har i tredje kapitlet, första paragrafen. Det vill säga att någon berövar en annan människa livet. Och det är uppsåtligen, eftersom oaktsamhet inte står här. Är det brottet. Men det finns omständigheter som föranlett gärningen. Alltså omständigheter som har påverkat att man har begått den här gärningen. Eller eljest. Då är vi tillbaka på det där ordet som jag har pratat om någon gång tidigare, hoppas jag, som betyder eller annars, eller i övrigt, eller någonting sånt. Eller i övrigt att anses som mindre grovt döms man istället till dråp. Och då kan man ju fundera på här. Vad betyder det här med omständigheter som föranlett gärningen? Eller i övrigt gjort att brottet är mindre grovt. Det vet vi inte. Det står inte i lagen. Vi kan inte få reda på det genom att läsa lagen. Jag kommer till det alldeles strax, hur vi får reda på det. Vi tar tredje kapitlet, tredje paragrafen också, eftersom det fanns med där som mitt på uppsåtsbrott med samma objektiva rekvisit. Döda kvinna sitt barn. Alltså döda någon annan. Det är fortfarande samma, den som berövar annan livet. Men i det här fallet så är det att en kvinna dödar sitt barn vid födseln eller annars i tid då hon på grund av nedkomsten befinner sig i upprivet sinnestillstånd eller svårt trångmål, dömes hon för barnadråp till fängelse i högst 6 år. Så här behöver vi veta vem har utfört det här dådet på vem för att kunna avgöra om det är barnadråp vi ska tillämpa istället. Som ni ser på straffskalorna. Straffskalan är ju från lägsta till högsta straffet. För mord så har vi straffskalan lägst 10 år om fängelse utdöms på viss tid, det vill säga bestämd tid. Lägst 10 eller högst 18 år. Eller om omständigheterna är försvårande på livstid. Så egentligen kan vi säga att straffskalan för brottet mord är 10 till livstid. 10 år till fängelse till livstidsfängelse. För dråp, som då ska anses vara lite mildare, det kan vi se att det är lite mildare för att straffskalan är från 6 till högst 10 år. Och går vi då till tredje kapitlet, tredje paragrafen, barnadråp, så har vi
barnadråp till fängelse i högst 6 år. Och då är, eftersom det inte står något lägsta, så är det lägsta straffet man kan utdöma för det här 14 dagars fängelse. Det står på ett annat ställe i brottsbalken att det är 14 dagar som är det lägsta fängelsestraffet vi kan utdöma. Så kanske vi inte tillämpar just 14 dagar för ett så här allvarligt brott, men enligt straffskala, det vet jag inte. Återigen så måste vi då kolla i några andra källor för att få svar på ungefär vilket straff man bör ha i så fall. I den här grundkursen så kommer ni aldrig behöva kunna redogöra för exakt i detalj vad skillnaden är mellan mord och dråp. Eller inte heller hur långt straff bör man få. Utan det ni ska kunna redogöra för mig i den här grundkursen, det är var hur straffskalan är. Sen ibland använder jag samma filmer i andra kurser, men då kommer jag säga liksom att nu ska vi börja intressera oss för att dra gränsdragningar mellan brott och sådär. För det vi behöver veta då, känner att jag fastnar mycket. Vi hoppar över den lite så länge. Nej, det gör vi inte alls det. Ja, vi återkommer till det. Just det. Bara när vi har konstaterat vilket brott som är begånget så kan vi också utdöma ett straff. För det här hänger ihop med legalitetsprincipen, eller hur? Inget brott utan straff. Inget straff utan brott. Den har vi pratat om innan. Ja, jag gick händelserna i förväg lite grann, ser jag, för att nu kommer vi in här på att vi ska tillämpa då. Ja, vi kan ju då utdöma mord, döma någon, personen till förmord, till fängelse, ja, här har jag redan pratat om. Eller dråp, då har vi straffskalan där. Eller barnadråp, har vi straffskalan där. Eller vållande till annans död, då har vi straffskalan där. Okej, nu till det jag pratade om alldeles nyss. Var går gränsen mellan olika saker? Och hur långt straff bör man få för en viss gärning? Det sysslar vi inte med i den här grundkursen i juridik. Utan det gör vi när vi, framförallt så jobbar vi med sådana här gränsdragningar när det gäller juridisk uppsatsskrivande på. Och då kan man intressera sig för frågan till exempel, var går gränsen mellan mord och dråp? Och det vi behöver göra då, det är att vi behöver fördjupa oss i rättspraxis framförallt. Det vill säga tidigare domar. Med störst fokus på tidigare domar från högsta instans, som vi då kallar för prejudikat. Och då kan vi se att den här situationen, nu vårt case gav ju typ ingen information alls, men om vi hade haft lite mer information så kan man tänka sig att den här situationen liknar en situation där högsta domstolen har tagit beslut tidigare eller dömt tidigare och kommit fram till att då skulle straffet vara 13 år i fängelse. Sen dessutom så krånglade till det lite grann för att samma gärning ger inte alltid samma straff. Kommer jag jobba med i min kurs i kriminologi, där har jag mycket information om hur domstolen ska agera, tänka när de utdömer ett straff. För unga ska straffas på visst sätt, sjuka ska straffas på visst sätt och så vidare. Om man har gjort något brott innan så blir det försvårande, om man hade förmildrande omständigheter och så vidare. Det finns jättemycket sånt. Det fördjupar vi oss i kriminologin, och vill man redan nu titta på det så har jag en film om det som ligger under min playlist på YouTube, eller min kanal på YouTube. Jag kommer inte exakt ihåg vad den heter, men någonting med inom kriminologin, eller i alla fall straffrättsliga påföljder typ kan den heta. Och det är ju då det här tredje steget i den juridiska metoden som vi hoppar över här nu. Jag sa ju att det första steget, identifiera relevanta liksom rättsfakta, identifiera problemet. Andra steget, identifiera då rekvisit, ett lagrum, och bryt ner det i detalj, titta på de olika rekvisiten, verkar det stämma. Så det fjärde steget, tillämpa för att lösa problemet. Men då hoppade vi över det där tredje steget där vi ska tolka rättsregeln. Och det hade vi ju behövt i det här fallet, för att vi hade ju behövt veta, var går gränsen mellan mord och dråp? Om vi nu ska utdöma ett straff en viss tid, hur ska vi tänka då? Så. Men det där tredje steget jobbar vi inte med i mina grundkurser i alla fall. Vi ska se om det var något mer. Nej, det var inget mer om det. Det var juridisk metod inom straffrätten. Tack!